The first thing you can do to help is take out that regulator. Right, I'll do it, but I want to know what's going on here. We'll meet at Krieger's main archives after you destroy the regulator. Okay. If you say so. Men, det kanske ska bli så rätt bra. Då ska vi se. Följ pilen. Hitåt. Då ska vi se vad vi kan hitta i skogen. Vad sprang hon vägen då? Hon sprang iväg. Ja, det är tyst. Bra. Hit ska vi. Okay, Jack, listen up. There is a small camp close to your position. I know the commander there has some special night vision goggles you'll need in order to navigate through the regulator. Okay, night vision goggles. Ska vi försöka hitta. Det var något läger här någonstans. Fireflies. Oh, där var någon. Sprang han iväg. Slut här. Jag får ett raketgevär. Ska vi ta och hiva det? Hur var det man... Ursäkta? Här är ändå tom. Släng den här granat. Men hur slänger man vapnen nu då? Oh. Den vill vi inte ha. Här ska vi se. Nu så. Ja, det är de där som ser genom... Som ser genom väggarna. Var inte en till det? Jag kanske inte... Inte dör med en gång, det är jobbigt. Han bara mitt framför näsan. Varför stod jag så öppet för? Då ska vi se. Snipra några först. Nu vet jag att det finns någon här uppe i berget någonstans. Vi ser den inte riktigt. Please follow us over there. What? I'm gonna shoot you in the face. Good man, see that, yeah. Oh, mensen blijven groeien. Daar. Zo. Hop. Hop, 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 hop. Jesus. And two more. Nee. Where is he? Time for an ass whipping. Als er nog komt meer. Yep. Aha, den daar. Jesus, kan het daar? Die already. Never mind. I'm just jumping. Okej, det lät som att det var någon här någonstans. Där har vi något. Där också. I'm gonna shoot you in the face. Oops. Bra. Jag skulle verkligen behöva hitta ett plåster. Vi tar oss närmare huset här kanske. Se om det finns någon bak. Upp, där har vi något. Jesus. Nu är det nära döden. Kom plåster. Nej, inget plåster. Och nu har han bongotrumman i farten också. Plåster på... Oh. Perfekt. Och rustning också. Och en tv. Ännu mer plåster. Ammunition också. Jag ska hitåt. Vad ska jag göra för något? Ammunition. Ah, just det. Jag ska hitta den brillen. Have to keep following the road through the jungle. I put a marker on your GPS so you can't miss. Patrols are heavy around there because of the Trigen outbreak. Okej. Vi ska hitåt. Finns det någon bil eller en båt eller? Ah, bil. Perfekt. Wow. Kom igen. Sorry. Ouch. Hopp. Wow, stort huvud. Trädet. Macaroni, vad var det där nu? Just det, det är han där. Så. Några fler. Snubbar, där brinner det. Ja, där har vi någon. Och där var en ja, men hur många är det som inte springer i skogen? Oj då. Bil. Slängde en rökgranat och ingen handgranat, vad är det? Där ska det se ut. Ordentliga explosioner. Okej. Några fler? Är det några där borta? Jajamän, där har vi någon. Wow, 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 wow. Så här. Och så var det någon där borta också. Men här kan vi ta när vi väl kommer dit. Han såg ett ofarligt. Var ska vi se? Var är vi nu någonstans? Det är ett hus. Ett läger. Ska vi se. Var är du? Du ska vara precis framför här någonstans. Enligt kartan så har jag nästan gått på dig. Hallå? Var är du? Där. Så. Kan vi hitta en liten rustning här inne kanske? Jajamän. Perfekt. Och så lite plåster här. Granater. Sweet. Hade de någon bil? Nej, det verkar få gå. Vad tråkigt. Jag sprängde ju bilen alldeles nyss. Kanske var ett klumpigt. Om jag inte hade en till som jag missade förstås. För nu verkar det vara en lång väg att springa på. Skit också. Nej, det var inte så långt. Wow. Man, I barely had a chance to finish my pork chops. I didn't sign up for this crap. If Crowe finds out we've been gold... Okej. Vad har du? Och jag ser ner i vattnet. Bra gjort. Bra jobbat. Give it up, buddy. Smaka på den här. Så. Hopp, en till. Här har vi en till. Där borta har vi något. Wow, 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 wow. Okej. Backa. Det var inte så bra på avstånd. Kommer du peppra en hel del innan det händer något. Inga mera... Nej. Då ska vi se. Det ska vara en bil. Det är jättejobbigt att vi springer runt. Var ska jag? Jag ska hitåt. Jaha. Okej. Oops, save game. Ah, titta. To destroy the regulator, we're going to have to create a backflow surge. First, you need to find a foreman and examine the plans. I should then be able to determine the critical junctions. Okej. Och vi har lite människor och där har vi människor. Ska vi gå och ta dem först eller ska vi gå direkt till basen? Ah, en bil. Perfekt. Jäklar, man springer. Okej, har vi några... Where did you go? Ja, jag är här. Någon bakom mig. Där springer du. Sprang förbi. Ska vi se. Åh, det verkar rätt många här ute. Man ska... Nu har jag någon som springer. Med! Jesus, nu kommer jag dö snart. Perfekt, lite mer rustning. Ska vi se, det är väl lika bra att vi går och hämtar bilen, va? Eller för sig, ska vi... Ja, vi gör det. Ska vi se. Det är någon till här. En inne i huset, tror jag. Borde, ja. Ja. Så, nu har vi full styrka. Då tar vi oss så här in. Så kör fram lite smått och försiktigt. Oh, smyger du omkring här? Kabloom. Nu borde jag vara väldigt nära det jag ska ha. Åh, oh, där har vi en om. Och där har vi någon också. So. Have you found the foreman yet? Yeah, he's lying right here. I'm looking at the blueprints to the regulator right now. Looks like the main junctions are in sections 4, 5, and 7. That is excellent. Now get inside that regulator. I can mark the locations you need to reach. Good hunting, Jack. Tackar. Upp, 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 upp. Nu har jag någon skjuter. Det är någon här uppe alltså. Wow, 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 wow. Fint. Jag har någon mer som inte går. Kunde han inte se mig? Ja, ja. Det är väl inte de skarpaste verktygen i lådan som blir vakttjänst. Mm-hmm. Jack, I've reached Krieger's archives. I'm entering them now. Don't worry, we'll be off this rock before you know it. Then I'll try and be careful. I don't want to make rescuing you some kind of habit. Jack, you should have the first junction on your compass now. I'll mark the other locations as soon as you activate that one. Man, these scientists are real jerks. Oh, I do. Oj. De kan skjuta igenom, men inte jag. Och jag kunde också. Okej, okay. Sorry. My bad. Oj, så kommer en bil där borta. Nej, nu har jag träffat 3 gånger. Jag får ju... Skärpning. Man skulle ha åkt med den här bilen. Jag hann ju inte. Här är jag. Frågan är, var är du? Jag vet inte vad som sa något. Jag springer över här, får vi se. Oj, jäklar vad det låter. Där har vi någon. Kommer han att skjuta på mig? Nej, men däremot tänker han göra det. Han såg han så. Jag tycker bilden är lite mörk. Lite brightness. Whoops. De är inte smarta. Wow, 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 wow. Så gömma sig bakom en bil sådär. Okej, här har vi en bro och så har vi en snöre. Så har vi... Nej, ingen på andra sidan. Okej, vi vandrar upp i trädet. Nej. Wow! Okej, vi hade ingen bro. Så det funkar. Det borde väl göra.